Nu ska vi över från hjälmar och hockey till Caroline och fotboll. Hur är läget med dig? Det är bra, tack. Kan du bara berätta om den här galna säsongen du har haft? Berätta alla priser du har vunnit. Det har varit en, som du sa, väldigt galen säsong, men väldigt positiv och underbara minnen. Och, ja, bättre än så här kunde det faktiskt inte bli. Om man bara backar bandet, för att bli så bra som du har blivit, är jag hundra på att det är många som tittar på det här som ser upp till dig. Har du något tips för hur man ska lyckas? Nej, men det är väl mycket att träna hårt, nöta mycket på det som du redan är bra på, för det kan bara bli bättre. Och det som jag har haft med mig under hela min karriär, det är att ha så himla roligt du bara kan. Är det lika roligt idag som när du började spela fotboll? Ja, på olika sätt är det ju roligt. När man var mindre så var det inte så mycket allvar. Nu är det ganska mycket allvar. Och det blir än mer allvarligt nästa år, för då ska du flytta till USA. Mm. Berätta hur dina tankar går inför den flytten. Det ska bli väldigt skönt på så sätt att lämna Sverige också. Jag har varit här i damallsvenskan i nästan 7 år. Så det ska bli roligt att anta en ny utmaning. Är du nervös eller något när du tänker bort dit? Hur du ska lyckas? För här hemma är du en stjärna. Det är inte säkert att du kommer vara det där borta. Nej, men det är rätt så skönt på så sätt också att man kan komma över dit. Och, det är ingen som vet så mycket om en. Det gäller bara att börja om på nytt och försöka prestera så att jag kan förhoppningsvis bli lika mycket stjärna i USA som jag har blivit här hemma i Sverige. Du är bäst i Sverige, men vem är bäst i världen på fotboll tycker du? Marta da Silva. Varför är hon så bra? Men hon är väldigt unik i sitt sätt att spela fotboll. Hon gör mycket konst och grejer med en fotboll som man själv önskar att man kunde göra. Men hon är komplett i mångt och mycket tycker jag. Mm, häftigt. Vi ska se mer av dig sen när det blir dags för basket. Men nu ska vi...